Tja allihopa, jag heter Dennis Fidlammar, även känd som The Wide, och i den här serien kommer jag ta upp saker som trendar, så nu kör vi! Jag tänkte så här att, ja, men jag har ju ändå sagt åt er att ni kan skriva på hashtag det trendar och ge förslag på vad jag ska prata om. Så jag har inte planerat någonting för den här veckan, så nu tänkte jag att jag tar upp min telefon och sen kollar jag vad ni har tipsat mig om. För att om jag nu ändå har tjatat om det här i, vad kan det vara, 3, 4, 5 veckor, så känner jag att någonting borde ni ha skrivit, så nu ska jag kolla här. Eftersom att jag inte får några förslag från er på Twitter här, så tänker jag att ja, jag får väl gå in och kolla vad som trendar just nu. Så det gör jag här och nu inför er. Så att då är vi inne på Twitter, går in på upptäcktabben och kollar vad som trendar. Då trendar Defoe. Och för er som inte vet vad Defoe är, så är det då en slags sjukdom som finns i nordöstra Afrika just nu. Den sprider sig rätt fort. Det är lite som Ebola, fast mitt när jag driver. Det är ett pojkband. De sjunger som alla pojkband gör. Och de här sjunger lite extra bra för att de har blivit extra kända. Så att, ja, jag vet inte om det är sången kanske som gör dem så bra. Men oavsett vad, så har de släppt en låt som heter Thirsty. Och det betyder alltså törstig. Och det kan jag ju förstå att de blir, så mycket som de springer runt, så mycket som de måste prata med sina fans, allt det där. Så att, ja, vi kan då konstatera allihopa här att Defoe är törstiga. Så att jag vet inte om de har någon insamling eller någonting, men på något sätt måste vi kunna skicka vatten till dem så att de överlever det här. För att jag skulle inte klara av världen, deras fans gick i kaos, panikartade situationsläget och började skrika och gråta och allt vad de nu gör. Så jag känner att vi får ta och försöka få hashtag Save the Foe att trenda. Nu vet jag inte alls om det här kommer gå, men vi kan i alla fall ta och testa, hörni. Nästa vecka så tycker jag att ni ska ta och skicka in några förslag på vad jag ska prata om, så att det här blir lite roligare för oss alla. Jag hoppas att ni har det jättebra och att ni tyckte om videon. Och om det är första videon ni ser, eller om ni har sett mina videor jättemånga gånger, tryck på prenumerera-knappen där nere, för då kommer ni se automatiskt när jag lägger ut en ny video. Och gör ni på den här kanalen, då får ni veta när varje person lägger upp ett klipp på debattkanalen. Det är jag, det är Jemi, Martin Arvebro och Carl Stanley. Och ja, bara gör det för fan. Ni kommer tjäna på det, jag lovar. Och ni kan också kolla in min kanal, The Wide kan ni söka på, eller Dennis Vidhammar, så lär ni hitta den. Ha det skitbra, ni. Hej!